Det är alltid härligt att spela mästerskap. Och bara få komma hem och dra på sig landslagströjan, oavsett om det är Tyskland eller hemma. Det är bara härligt. Nej, det är ju jättekul och jättestort. Och det är ju någonting man har drömt om sedan man var liten. Ja, men det är jättestort. Jag tror det är många som har det som en dröm att få komma med och få vara med och uppleva det. Nej, varje gång man får ta på tröjan så är man otroligt stolt att representera Sverige. Det är små tillfälligheter som gör att man vinner eller förlorar. Och jag tycker väl lite att det är dags för Sverige nu att prestera och faktiskt vinna något. Vi vill ju såklart gå så långt som möjligt och våran dröm är ju att tampas om medaljerna. Och vi har en stark vilja att komma riktigt långt såklart.